Romarna håller fortfarande på. Och härjar. Och det som är lite oroväckande är att länderna runt omkring börjar på öppna upp för turism och så vidare. Men svenskar är inte välkomna. Finland, Danmark, Norge, Cypern, Grekland har sagt att vi öppnar upp för turism men inte för svenskar. Man bara hoppas att Spanien inte kommer att göra likadant när de öppnar upp. Kan det vara så att de övriga länderna i EU försöker att tvinga Sverige att ha samma strategi? Alltså att Sverige ska överge sin strategi. Det här med frivillighet och så vidare. Och det här med att Sverige och svenskar lyder myndigheter och så. Det kanske funkade i min generation. Kanske var min generation den sista. Eller eventuellt mina barns generation. Den sista generationen. Som det funkade så för. Det är nya tider. Nya värderingar. Nya människor. Här händer det saker. Ja, tänker jag. Ja, där var du. Ja, panschisarna måste ju kunna njuta nu när sommaren kommer. Ja. Själva åker vi hem. Ja. Nu får sommaren komma. Eller den är redan här. Så. 31 maj på morsdag. Grattis på morsdag. Och där har vi en mor till. Jag ser ut som en han snart ser ut som han är gravid. Ja, men vad härligt. Det blir skönt. Ska vi se, här borta har vi något intressant också faktiskt. Här. Snart så blir det en tur med ekan. Slänga i bakom så får du dra den fram. Det blev en skön utflykt. Väldigt fint väder var det. Och det var skönt att sitta där och fika. Sen så kom vi hem och så försvann Åsa och Robert och det blev tomt. Och det märktes speciellt på Nelson. Han gick omkring och funderade, vad är de någonstans?